slåss ganska mycket. Han var till och med portad på folkparken för att han gav en person en snyting. För han var ute och turnerade med Lindfors. Den här personen var otrevlig. Det gick Ove Törnqvist ner och gav han en rak höger. Därför blev han portad från folkparkerna. Men nu ska vi oss till festplatsen. Jag såg ett rum med dam, så vill ni inte sitta upp på ramen. Jag bjuder på buss på min vän som ber. Hoppa upp och följ mig. Så sa vi ta en sväng till parken. Hitta slappar har jag, så nu ska vi hitta konungens skoj. Vi kan dela på en syndromil och kasta mig. Försöker inte ingen park har de dansat. Och de har skaffat hit stadskatten. Och svänger det gör det, jag vet jag är glad för det. Jag kommer att det är slut. Så det är bäst vi trampar på dina stumpan kors. Du gick en maska på stumpan med gråden och nere. Kanske sker innan solen går ner. Ja! Hej, försök med fler. Dina solar går ner.